jag har hållit på med idrott sedan jag var 10-11. Vad skulle du säga att det betyder för dig att ha rört på dig och hållit på med idrott så? Ja, det är nästa, man kan säga att idrott är det jag lever för i alla fall. Jag älskar min handboll och utan den så vet jag inte vad jag skulle göra. Men idrott är med en stor del av mitt liv, speciellt handbollen. Handbollen har betytt väldigt mycket för mig. Mm. Det här med att röra på sig och bli stark rent fysiskt, vad skulle du säga att det betyder för dig? Det ger mig ett längre liv. Jag tror att om man håller igång och tränar kroppen hela tiden för de bättre målen som krävs på en dag, så kan det vara bra med att man bygger upp sin kropp och tränar sin uthållighet så att hjärtat blir bra och sådär. Mm. Att man får bra kondis och bra med att man stärker upp allting så att man inte skadar sig inom jobbet eller sin andra idrott. För de som inte rör på sig så mycket och inte håller på med idrott så mycket, vad skulle du vilja säga till dem? Ut och rör på er.